Hej på er vänner, Fredrik här med en ny video. I den här videon så tänkte jag förklara lite vad som händer när vi använder oss av 230 volt nätspänning då till husbilen. Vad händer bakom kulisserna och hur fungerar det? Så är du intresserad så häng med in så börjar jag förklara. Ja, då var vi inne i husbilen. Jo, som jag sa utanför här så tänkte jag gå igenom och förklara lite då vad som händer när vi tar vår 230 volts nätspänning och kopplar in till vår husbil då. Som jag kommer att visa elcentral och så vidare. Och senare kommer jag att visa en installation av ett uttag. Vi har idag ett tvåvägsuttag. Eller inte ett, vi har flera i husbilen, men jag kommer byta ut ett av de här tvåvägsuttagen till ett fyrvägsuttag. Dels det för att, ja, vi har mycket att ladda ibland när vi står på campingar och så vidare. Gabriels, vår sons Nintendo, det är våra telefoner och det är ena med det andra. Och jag vet, det är ju bara att koppla in en förlängningsladd med flera uttag och så vidare, men jag vill ha ett fyrvägsuttag då. Och jag kommer förklara lite grundläggande ellära gällande 230 volts spänning då. Där vi har fas, nolla och jord ansluten till det här uttaget då. Men vi tar det från början. Alltså, vi har nu kopplat in nätspänning 230 volt med kabeln då utanför vår husbil. Kommer jag visa inifrån här nu vart det tar vägen och så vidare. Så att vi kör på. Ja, då ser ni just här så är det en elcentral. Precis utanför väggen här nu så har jag stoppat in den kabel jag visade. Jag höll i handen. 230 volt nätspänning till, och den blir ansluten direkt då till elcentralen. Och det är ungefär samma sak som i hemmet. Ni har ju alla en elcentral i villan eller lägenheten eller var ni bor nu. Så finns det alltid en elcentral. Och på den här sidan, som alla elcentraler, så har vi då säkringar då, som är kopplade till olika förbrukare. Och uttag då, som jag visade. Så att de här leds då vidare då. Säkringarna är anslutna via kablar som är dragna i husbilen då till respektive förbrukare eller uttag då. Den här delen som ni ser här är en jordfelsbrytare som kommer att bryta ifall något blir tok så att vi inte orsakar en olycka och får ström genom kroppen. Så det är en säkerhet och den kan man testa att den löser ut som den ska då, genom att trycka på den här och då släcks alltihopa, då bryter den strömmen helt till allt i husbilen då. Och när vi stoppar in kabeln här ute så går jag också direkt vår batteriladdare igång. Så att den börjar ju ladda våra bobatterier direkt då. Och startbatteriet. Så att det är mycket som händer när vi just sätter igång husbilen. När vi då stoppar in den kabel utifrån till husbilen. Så driftar vi igång ganska mycket på en gång. Så att elcentral, säkringar. Och de här säkringarna är ju då anpassade för olika effekter kan man ju säga då. För att de är ju precis som i hemmet, det är 10 ampere och det är 16 ampere säkring. Och de här är ju automatsäkring, så skulle någonting hända så löser de här ut direkt, blick. Och sen för att återställa det så måste man dra upp säkringen då till normalläge för att få igång uttaget eller förbrukarna igen då. Och som jag sa innan så har vi jordfelsbrytaren här då. Så ifrån säkringen här så går ledningen som jag sa till de uttagen då. Så vi går till nästa punkt. Ja, lite enkelt beskrivet vad 230 volt växelspänning är. Det är ju egentligen, det skiljer sig mot det 12 volt system som vi har i vår husbil här då. 12 volt systemet är en likspänning där vi har en plusledning och en minusledning till en förbrukare. Och när vi ansluter det rätt så lyser lampan.
230 volt har ju tre ledningar i sig. Och det är fas, nolla och jord. Och fasen kan man förenklat säga är både plus och minus. Och nollan behövs för att lampan ska lysa då. Jorden är en säkerhet som vi behöver ha med oss för att få jordfelsbrytaren att fungera som den ska och så vidare. Men de här två, nollan och fasen, det är de sakerna som är skillnad emot 12-voltsystemet då, som har likspänning. Så att hur vet jag att det är en fas då? Och hur vet jag att det är nolla? Ja, det går att se med en faspenna som ni ser på den här bilden. Tar vi den här faspennan och har den vid fasledningen. Fasledningen har en magnetism runt sig så att den känner av, faspennan känner av och lyser när den känner att det finns magnetism runt en ledning. Om du gör samma sak på nollan, sätter faspennan på nollan, så kommer inte faspennan att lysa. Och samma sak gäller vid jorden. Så på så sätt kan vi då se om det är en fas eller en nolla eller en jord med en faspenna. Vill man så går det också att mäta. Om du tänker dig i ett uttag. Om du sätter in de två i uttaget så har du ju fas och nolla där förhoppningsvis. Då. Och då har du 230 volt. Om du nu tar ut den ena och sätter den på jord. Och har du 230 volt där då, så har du fasen i det stickkontaktet. Har du inte det, så har du nollan just där i den stickuttaget då, som du har satt in stiftet i. Hoppas ni förstår, men det är så som det är. Och i ett uttag till exempel som jag ska installera nu är ju då att de har ju färgkoder. Ledarna har färgkoder idag. Och det som ska vara idag i alla fall är att nollan alltid är blå. Gulgrön är jorden. Och så har vi svart i det här fallet som är fasen. Så det jag ska göra nu är att byta ut mitt tvåvägsuttag till det här fyrvägsuttaget. Så att vi byter ut det tvåvägsuttag vi har till det här fyrvägsuttaget, så ska jag mäta och visa lite vad jag har nu förklarat lite för er. Ja, nästa. Ja, så där. Då har jag kopplat dit mitt mätverktyg här nu då, i det tvåvägsuttag som jag vill byta till ett fyrvägsuttag då. Nu ser ni att det är 238 volt. Och nu mäter jag direkt mellan fas och nolla. Så att ja, det här är ett bra sätt att testa sitt instrument. Att testa att det verkligen funkar innan man börjar mäta. Skulle det vara så att mätinstrumentet är kast och du tror att den inte visar att det inte är någon spänning uttaget, då kan det ju bli förödande om det skulle vara så. Så att använd mätverktyget klokt genom att testa i ett uttag där du vet är spänning på. För att sen kontrollera och mäta i det uttaget du ska då mäta då. För då vet du att den kommer att indikera. Så att det inte är något fel på mätverktyget då, innan du börjar mäta. Så det är ett tips. Men som sagt var, här mellan nollan och fasen så har vi 230 volt då. Då testar vi en annan variant och mäter mellan ett stickuttag där då och till jorden då. Så får vi se om det är nolla eller fasen som vi har ansluten till mätinstrumentet. Ja, sådär. Då mäter jag mellan jord och ett utav stickuttagen då. Och här ser jag direkt att jag har fasen på den som är ansluten nu till mätinstrumentet. Jag mäter mellan fas och jord. Ett av stickuttagen då och jord. Och jag får 230 volt. Då vet jag att det är fasen.
ska vi mäta på andra. Ska vi se så att det inte är 230 volt där. Och då är det nollan. Så där, då har jag bytt hål, stickkontakten där. Och mäter mellan jord och det andra stickuttaghålet då. Och den visar inget 230 volt. Alltså är nollan där. Så det jag kommer göra nu, jag kommer gå ut och ta bort matningen utifrån 230 volt. Så kommer jag mäta igen. Sen kommer jag att skruva loss den här tvåvägsuttaget då och byta den till fyrvägsuttaget då. Så det är nästa sak. Nu har jag tagit bort kabeln utifrån. Den som matar husbilen med 230 volt. Jag mäter för säkerhets skull. Inte 230 volt i uttaget. Så att ja, då tar vi och byter det här uttaget helt enkelt. Ja, då har jag bytt ut mitt tvåvägsuttag till ett fyrvägsuttag då. Det kommer underlätta. Vi kan ladda lite mer saker i det utrymmet där uttaget sitter i då. Kom ihåg nu att ta det lugnt om ni gör en sak, en installation. Stressa aldrig igenom en sak. Ta reda på fakta, kunskap och så vidare. För el är osynlig, den är livsfarlig om vi inte vet vad vi gör. Jag kan varmt rekommendera att gå in på Kjell & Companys kunskapsbank, som ni ser på den här bilden. De har mycket saker, experiment, liknelser, förklaringar, väldigt bra tycker jag. Så är ni intresserade så gå gärna in och kolla på Kjell & Companys kunskapsbank. Det har jag gjort många gånger och jag har lärt mig massor därifrån. Ja, glöm inte att kommentera. Det är jättekul att få era kommentarer gällande videor och så vidare där vi kan ha kontakt. Och som vanligt, tills nästa gång, ta hand om er där ute. Kör försiktigt. Ha en fin dag. Hej på er.